tävla han igår. Inte för att vara den eller något, men alltså... Ja. Kinderspielplats. Hans, du har ett barn! För kinder från 6 bis 12... 12 jaren. Ja. Han bara stod och läste den jävla skyltar igen. Ja. Kinderspielplats. Mein... Mein Schwanz bist ein Kinderspielplatz. No. Not okay, Anomaly. You are... That is... That is